Välkommen tillbaka till en ny video. Idag ska mina grabbar tävla om 10 000. De kommer få en viss tid på sig att dricka valfri dryck. De måste dricka upp den innan tiden tar slut, annars är de ute. Eller om man blir kissnödig och går och kissar så kommer de också ut. Så det är den som sist kissar vinner 10 000. Jag heter Edvin, jag är 21 år. Jag har gängets näst största blåsa efter Sally Boy. Och han är inte med, så jag kommer bli lätt vinnare. Tja, jag heter Felix, jag är 21 år, 22 år. Jag kommer inte vinna, men jag ska inte förlora. Jag kommer komma näst först. Näst. Hej, jag heter Marcus. Jag är 21 år, jag kommer inte vinna. Tjo, Lukas är 23 bast, kommer torskas fint. Vad sa du? Kommer... Torska fint. Det är min bror, han är 18, inte 23. Tja, mitt namn är Henrik. Tja, Helmin bror, 21 år. Jag kommer vinna idag för att jag är störst. Har du störst snopp eller vad? Nej. Störst armar antar jag. Alltså, vi ska blåsa. Störst bröst. Jag mår då, man har ju vätska i musklerna, eller hur? Så kommer jag upp. Hej, mitt namn är William. Hej, William! William är 21, han kommer inte vinna. Nu kör vi. Kommentera vem ni tror kommer vinna nu innan ni kollar klart. Jag tror Max eller Ville vinner, men det är vad jag tror. Jag har fan druckit 5 öl innan. Vi vill ha vatten istället. 3 minuter får de första, jag tror det kommer gå snabbare. Helmut, du är för fan babylen. Jävlar. Jag säger bara såhär, bara kom ihåg att ni ska ut sen alltså, ni vill inte må skit. Nu börjar det. Ska du psyka för att vinna? Ey, lyssna. Hade det inte varit fett skönt bara gå till toan och kissa nu, eller? Det var skönare med en job. Jag hade en job. Ey! Macke, säg inte. Nej, det kommer vi. Det är 5 sekunder kvar. Nej, jag skiter i. Macke åker ut i första runda. Jag dricker 5 öl i den här. Första runda, Macke åkte ut direkt. Du måste ge oss någonting vi kan spy, alltså. Du fattar inte, vi kommer i spy. Ja, vi kommer i spy. Alltså, jag har... Har du en skurmopp, eller? Har du en ljus? Jag kommer få fixa det. Här har ni spyhink och du behövs. För fan, ska alla dela på samma? Det tog 3 minuter och Macke vek sig direkt. Ja, men ey, dåliga förbereds, jag dricker 5 öl. Så här är det, jag måste bara säga. Om jag spyr på mattan eller på bordet eller någonting, då är det ditt fel. Jag kommer inte ta det. Du torkar upp. Du slickar upp. Jag kommer dra ifrån, okay. Då tar en jävla paus och sen hem. Runda 2. Nu vill jag fråga er, vad önskar du att dricka? Jag vill ha varmvatten med en kycklingbuljong. Nej, men hallå, Brea. Du kan inte ta sånt där glas med vodka. Ge han, vodka. Ge han. Vodka och vatten. Ge han, 3 minuter. 5 minuter. Och sen ge han vodka. Vodka, vatten. Ska du ha ett glas vodka? Nej, du ska inte fråga, han sagt det, ge han. Hur ska jag fem bilen? Ja, det kan så mycket. Lycka. Ja, men hallå, lycka till soffan. Det är roligt, jag kan aldrig. Om alla ger sig får ni 10 spänn var. Dålig förberedelse. 10 kronor, du kan få 10. Varsågod. Varsågod. Jag kan ta 9 själv. Om ni vill gå, jag kan ta. Ligger till såhär. Lukas har en bil här hemma. Han vill åka hem och lämna den. Så han bestämmer sig om han ska åka hem, lämna bilen och åka tillbaks. Och han, eller om jag inte ska åka hem och lämna bilen och ja, det är mycket. Han vet inte vad han ska göra. Så Lukas kommer nog åka ut. Jag funderar på om vi skiter i Lukas och fortsätter nu. Nej, vi har tagit lång tid här. Ja, jag tycker också det. Men jag åker ut. Du åker ut? Ja. Okej, alla går och diska varsågod. han ska ha den där. Lukas åker ut till det. Han gav upp 10 000. Jag hoppas inte att Max vinner, för jag hatar Max. Nu får ni 2 minuter och lika många kromosomer som ni har, 47. Vänta, det räcker inte ihop. Det blir 67 va? 20 kromosomer, 47 sekunder. Alltså alla pratar i mun på alla. Hälften av gängen sitter fulla, det är väl därför. Hur vet man om man bajsar på sig? Ja, 1 minut kvar. Jag vill inte få skylla sig själv också, han valde att få alkohol istället för vatten. Är man full så märker man inte. Nej, det är väl då så. Du vet vad jag säger. Go big. And go home, det är därför man tog det. Alltså, jag säger inte or go home. Nej, big and home. Ja, man säger big och go home. And go big or home. Go big or home. Go big, home hard. Det blir Big Juke här. Go home, sådär. Midge Mike. Vad är Midge Mike med Big Juke? Då borde du boxa en smash. Det är 40 sekunder kvar. Varför ska man stressa? Det är 40 kvar. Edwin, du kan inte sjunga lite, snälla. Där klarar Edwin och där är tiden slut. Runda 3. De som är kvar, Felix, Edwin, William. Och Max, Lukas och Macke åkte ut. Ja, Macke är kvar, sitter kvar som stöd. Han åkte ut så han kan inte tävla om pengar. Nu kommer frågan, vad önskar du dricka, mina herrar? Celsius. Kan man få lite snacks eller? Jag kan ta vatten själv. Jag kan hälla upp åt dig, varsågod. Vill man pissa mellan dem? Ni får på denna runda, får mina kära vänner,
3 minuter. 3 minuter, 13 sekunder startar nu. Hur mycket? Felix dricker energidryck. Max dricker vatten. William dricker varmt vatten. Edwin dricker cider. Som sagt, jag bryr mig inte vad han dricker. Det är mängden som spelar roll. Men du får flytta på spyr. Jag kommer spyr snart. Spyr åker du? Ja, men jag måste ju spy. Nej, jag kommer inte gå. Propp full i magen. Jag ska vara helt ärlig och säga walla på att jag drog ner fingrarna i halsen här. För jag ska vinna det här. Jag kan säga så här. Jag skulle helst inte vilja att ni spyr. För det här är mitt tvättkorg. Så, alltså, vad ska ni veta? 50 sekunder kvar. Varsågod. Åh, fuck. Det kommer inte gå. Jo, 35. Jag tar en liten proteinbar som jag tycker ni borde beställa hem. Vi smyger in en liten reklam. Det är det godaste baren tycker jag. Gå in på min länk, Lutsempe. Här har ni bang. Nu kör Edwin. 8 sekunder är det. 6, 5, 4, 3, 2. Edwin klarar precis. Du behöver ju spy för att gå på toan om du kan. Spy man, vad fuck är det? Nej, Sven. Edwin, du kan inte spy i handen. Fram, men få ner igen då. Ja, det är lugnt. Det är spy i glas, dricker upp skiten igen. Vänta, när du tar bort locket då kan den flyga. Nu har den här restaurangen startat, och förutom Macke, ni andra fyra kommer från och med nu få telefonförbud. Varför då? För att restaurangen säger det, har du problem med det? Jag blir stressad, jag börjar jävla på. Ursäkta mig här. Ja, men ligger bilen, mannen. Nej. Du får 10 sekunder, annars är det okej. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Och där vart jag 40 000 kronor rika. Tack för att ni tittade på videon, hej. Han vill ha clear away. Ja, det kommer nästa gång. Ja, nu, så, tiden börjar. Nej, det här kommer fan inte gå. Det här kommer inte gå, alltså. Skoja på mig, ja. Mannen. Vad fan gör du? Edwin. Ursäkta. Ja, men sluta på. Ojuret, skoja ojuret. Oh, snyggt! De som är kvar har tagit sig igenom 4 rundor. Det är dags för runda 5. Jag har 8 olika Clearway smaker. Har du boy? Nej. Protein shake. Exakt. 33 år lång. Exakt. Här har vi 4 törstiga grabbar. Ja, ni är lite taniga. Speciellt Max, ni ska få varsin protein shake. Du blir inte pissnöd över att dricka fucking protein shake. Ja. Mamma, snälla, jag vill inte ha protein shake. Jag är inte här för att äta mat och bli mätt. Ska du köra? Jag hörde upp en bonga, sen bärde runt. Jag vet inte, om en ska äta, då alla grabbarna ska äta. Jag funderar på en bonga. Var du dompa eller? Nej. Jag har ju Hennessy, fast den får fan stå där. Den får du inte ta. Nej, då tar jag vatten. Okay. Jag känner mig fan. Jag är helt proppad. Mobilförbud, det är inklusive dig i soffan. Okej, William ska få den här. Clearway Islay Tropical Dragon Fruit, den är jävligt nice. Är det en tävling eller en reklamkampanj? Det är både och. Jag byter. Ta den briska du. Vad fan gör? Det är som att äta en fucking proteinbord där. 20 gram med det. Ville vill ha papper. Vad röda gör det? Jag tänker ju snorta det här. Du får köra halva vatten. Jag kommer behöva snälla. Ska du spy nu? Ja. Ta toan. Ni håller era glas tight. Ni är fan att dricka. Macke, du får dricka mycket. Vill jag lugna dig med att dricka? Ta inte en klunk. Jag kommer inte spy nu. Jo, det kommer det. Nej. Så vi ska börja runda 5 snart. Ja, men börja runda 5 så kommer tillbaka hit. Ge upp. Man kanske ska starta runda 5. Ge upp. Inte än. Jag har inte spytt än. Häll upp mitt glas och så starta tiden så kommer jag. Vet du, hörde jag räven? Nej, han håller på. Jag kommer få tugga i mig det här. Nej då. Men det måste stå egentligen en kvart typ. Ja, helt ärligt, för att det ska bli riktigt gott. Blanda inte som jävla käften. Vad fan? Jävla jävla. Men Macke, sluta. Det kommer svämma över. Man får ta det lugnt så inte svämmar över. Vad fan är det där? Det är Clearway, bro. Det är pure protein. Protein. Han är fan på klänsliga Det här är fan ingen bra reklam. Sila bort den här skiten. Man måste shaka det egentligen, det är det. Man måste ju shaka det. Ge mig ett sugrör då. Nej, fjol. Ge mig tänder. Han har inte gjort något. Häll upp hela. Jag skulle vilja pissa lite. Alltså. Nu kommer det gå undan, gubben. Jag har ju sagt varenda gång. 40 sekunder. Nej, ni får 1 minut och 40. Klara, färdiga, kör. Visst är det gott? Så jag skiter lite här. Vad är det för någonting? Kom igen, vinner. Det är inte äckligt, helt ärligt. Vad fan garvar ni var? 10 sek. Det är du. Edwin ut i leken. Det är Max, William och Felix. Du ska lägga red i alla pissar. Hade det inte varit skönt att lägga en skön kiss nu, vad säger ni? Kan jag gå och göra paus med hans? Nej, ingen göra paus. Skönt? Ja, det här har man väntat på. Är det här var värt 10 000 alltså, kissa. Jag tjänar mina pengar på andra sätt. Vad menar du med det? Fråga mommo. Det kan inte klippa med. Mina herrar, vad önskas att dricka? Pepsi Max. Jare. Pepsi Max är jag med, broder. Jag tänkte på en sak. Om inte jag vinner den här, jag tar så mycket Pepsi Max utan hans att jag tjänar på det. Jag har också tänkt på en sån. Men tänk på när man går ifrån så han fläckar på byxorna. Ja! Har jag fläckt riktigt? Det är så stor, bror. Det är så här. Har jag? Du kan ha fläckt riktigt. Visa
tror inte på det. Kypan! Det ser ut som en härlig drink ju. Rosa Panther Virgin. Alltså någon det där är Pink Panther, brorsan. Bang en drink. Alltså jag har inte. Du har ju några fläckar. Nej, det... Jag har ingen fläck. Kom in. Nej, det är ludd. Det är skit. Vad var det? Ny runda. Samma tid. En minut. 46 från menu. Jalla. Sköna nippes. Jag säger, det är någonting med hela hjärnan. Jära röken. Det är jära. Felix, kom igen. 30 sek. Det blir på en klubb nu. Snyggt. Och där, de är klara med 30 sek till godo. Varför väntar ni inte att ta sista klunkan sista sekunden så att tiden går lite segare? Jag känner för legit ingenting för att jag typ är full. Det är vem här är mest pengar på? Max. Max. Ja, då kommer Max vinna. Du blir kissnödig om du dricker för lite vatten. Är det därför jag kissar? Jag tror du bara för drack för mycket. Jag vet inte vart gränsen går, jag dricker för lite alltså. Jag dricker för lite, ja. Jag drack för lite, helvete. Ja, om 20 minuter kommer jag lämna här istället. Om 20 minuter, då har jag sänkt allt jag har och ska ut och pumpa brudar. Ja just det, vippbollen är slut. Lyxvippen slut. Ja, jag skulle köpt den, men den var helt slut. Vad kostar det? 12,5. Jo, det kostar på riktigt. Hur många kan jag sitta då? 12. Du får sitta 9 på vanliga svenska. Nej, 8. Så fattar du, den som vinner den här videon behöver bara splasha 2 lök. 40 sekunder från och med nu. 40 sek börjar och det är på 38 nu. Ja, fan dricker du eller? Men det är, han tog en proteinshake innan så. Han dricker lite sperma. Felix vinner. Felix vann. Felix vann 10 000. Yeah. Runda 7 nu. Jag tar det lite. Är det kissljud eller? Jag tar en proteinshake. My protein. Ni vet den koden. Helmin MP. Helmin eller vad är koden? MP Max. Det är nämligen real. Kissljud. Är det varmt? Koffein. Nej, kan vi stänga nu? Nu är det kallt. Det är så mycket vätska i kroppen. Koffein och vatten. Varför har vi inte fett? Kan ni stänga hodhullet? Det är säkert kvart nu. Stäng den. Känn det. Det låter vara svartat. Känn vad skönt att kissa. Känn in ljudet och kiss. Vad fick jag för glas nu? Den där dricker jag. Men jag ser att det är en hudbit som... Det är flagnat. Jag har 40 sek får ni igen. 30. Jag bestämmer. 30. 30 sek. 30. Hörde jag... 20! Räck inte 10 eller här, var 25 sekunder. 40 sek från och med nu. Jag vill att det ska ta slut, vi har seriöst spelat in över en timme nu. Vill du ge dem Slesius? Sossen. Vad heter det? Slesius. Slesius. Vad gör du? Har du inte hört Slesius och no coco? Macke får inte prata. Fan visst. Det är mamma sen. Ja. 15 sek. Va? 15 sek. Nu sänker du skratta upp. Och då till vilken skön bit. Jag klara. Nej, de får inte snacka längre. Nej. Mamma säger hur ska jag kunna sluta skratta? Du vet hur länge jag kan. Har du inte hört Slesius som du kan? Ska splitta på dem, delas. Det är typ 3 var alltså. Ska vi lägga oss allihop och dela på det? Men Max vinner, Fjuppe vinner. Nej, jag vinner. Okej, okay, Fjuppe satt han drar. Jag har pengar kvar, jag satt ge dem Slesius. Hur känns det här lite? Jag får det här. Runda 8, vi tar vidare. Om vad? Jag bara för en vecka. Jag tog en klump under här så ska jag röva. Va? Åh fy fan vad illa den här smakan! Du får skura ut toan sen. Käften! Vadå käften? Vad var det där Luka? Vi har 30 sek. Har ni kodan eller? Felix, har du hört Slesius eller? 10 sek! Ville, vad gör du? Ville åker ut nu. Hey, Slesius! No coco! Ny runda, jag tror det är runda 9 eller någonting. Lite mindre är det här. Du bror, när du skaffar diskmaskin, du först ska du diska den där. För du har saker i. Jag ska det bara komma grejer. Okay, alltså, det är helt, jag kommer spy. Kan du sluta? Ja, men då förlorar de spy. Ja, men vi har ju redan gjort det. Alltså, Ludde, kan du ge dig då? Helt ärligt. Jag är på. Abba, Felix kommer ju vinna. 30 nu. 36. Släsigt, hejdå. Jag vet inte så snackar med morsan. Felix, varför ska jag ju drucka med näsen i hela tiden? Ser du skönt? Felix, 13 sekunder. Felix, du kommer inte hinna. Felix kommer inte hinna. Felix kommer inte hinna. 4, 3, 2, 1. Felix! Yes! Jag går!
toa. Kolla min mage. Måste fan pissa. Alltså den är stenhård. Får känna, har du barn? Men kör. Ska ni kissa eller? Jag kommer spy. Kissa lite kors då. Jag kommer spy samtidigt som jag kissar. Du vann, hur känns det att vinna 10 000? Skit. Varför? Jag fryser. Va? Jag fryser och skakar nu, alltså. Det här var inte, det här är helt ärligt, du försöker döda oss i videon. Alltid när du, Felix verkar må bra. Du torskar på att du inte han. Ja, kolla! Om någon får mig skratta, jag kan inte sluta. Rör mannen eller? Du förlorar 10 000 mot den där tjockisen. Tumma upp och lämna like så får Felix en del 2, han vill ju om det här. Del 2, jag kommer ta den här större av magen och starkare än någonsin. Kan jag få någonting om jag behöver spy samtidigt som jag pissar och skiter? Du kan inte spy och bajsa. Ge mig 10 armövningar, mannen. Hur många likes för en del 2? Med tanke på dina views. Sikta högt. Sikta, sikta mot stjärnorna. Ska du säga 500 likes? Ja, grattis till Max. Han förtjänar inte att vinna. Men han vann. 100 kronor.